Det var riktigt bra. Faktiskt. Ja, ett, två. Så. Och det tog jag också. Så nu kommer vi till Nu fastnar det här. Alibaba! Är det med ljud? Så är det ljudet ingår också? Ja, visst. Ja, här är Alibaba. Ja. Hej Pilar! Vad kul att få komma hit tycker jag, äta din goda ja, mat. Ja, visst. Tack så mycket. Och jag är inte bara matt, jag är mätt också. Ja. Vad säger du? Jag är matt och mätt. Matt och mätt? Ta bort solen. Nej, gör inte det förresten. Ja. Det är för mycket sol. Nej, ja, Pelle. Ja, jo. Hallå, hallå. Tjena. Tjena. Tjena brorsan. Här sitter vi. Trevligt litet ställe det här. Ja, trevlig restaurang tycker jag. Vad heter den här restaurangen egentligen? Hette Semla och Måns AB. Ja. Semla och Måns. Ja, jag trodde det var Pilar Svanslös. Ja. Semla och Måns. Måns. Semla och Måns. Ja, Semla och Måns. Har bilder restaurang också. Så. Ja, här äter vi. Ja. Färsbullar. Lammfärs. Mm. Ja. Och det är jättegott. Mm. Väldigt varm dag idag, men det är härligt. Mm. En modern vardagsgrillare. Kalle Lindqvist äter köttbullar. Ja. Ja, just det. Realistiskt. Köttbullar med spaghetti. Jajamän. Med sattakti. Det passar i mössan, Kalle. Mm. Det passar i mössan. Det passar jättebra i mössan. Ja. Så. Jo då, men då får ni äta i fred här då. Ja. Sparkarna är gjorda av en konstnär från Colombia. Jaha. Ja, just det. Ah, Pelle, kan du visa boken? Ja, från Sverige och Köping. Alltså. Ja. Nej, hon bor i Colombia. Ja. Ja, hon bor i Colombia, så vi skickade ner bilder på sparkar till henne och så fick hon hitta på sina egna sparkar. Ja, vad kul. Så finns det tre svartvita illustrationer inne i boken också som också är sparkar. Ja. Det är colombianska sparkar. Ja, just det. Också det är colombianska. Ja. Mm-hmm. Ja, det är väldigt exotiskt för henne då. Ja, visst. Alltså, den här boken har du skrivit? Ja. Men det är med Afrika, det kommer fram i boken. Var det? Ja, men du får läsa historien. Ja, det är därför man ska läsa. Nej, jag kommer ihåg att du berättade. Ja, men det har inte med det att göra. Det är en helt annan historia. Nej. Ja. Men hur lång tid hade det tagit för dig att skriva den här boken? Ett helt liv. Nej. Det tror jag 60 inte. År. Nå. Sätt och vis är det om det nej, jag började. De första historierna kom för ungefär 10 år sedan. Ah, ja, så du har samlat historier. Mm, det berättas. Ja. Ja. Det är klart. Författare får hålla på så där och samla historier då. Ja. Här går det. Jag må få leva. Jag må få leva. Var det en kalkon eller nej? Nej! Det är jättemakaroner. Jaha, jag trodde det var sniglar. Oj! Jag trodde det var sniglar nästan. Escargot. Escargot. Det är två teman. Det ena är kokkonst och det andra är för din skönhet och kvinnlighet. Jaha. Vad roligt. Det luktar lite gott. Oj. Det gör du redan innan. Ja, men kolla Pelle. Och så den är så färggranna. Ja, jag tror det. Det var det roligt. Det är det som ser ut som fibersnäcker faktiskt. Nej, jag har aldrig sett så stora. Vem kom på det jävligt? Ja, och de måste bli jättestora när de kokas. De blir ju ännu större. Ja, jag tror inte de blir större. För de brukar spagetti. Luca Lumaconi Giganti. Ja. Lumaconi. I think sapore. Lumaconi, ja. Apropå Italien förresten, kommer jag att tänka på nu med Lumaconi. Du brukar inte se på Sopranos eller? Nej. Men du har talat sådär va? Ja. Den är rätt bra. Ja, ja. Och nu... Nej, ja. Helt annat. Ja, just det. Ja, just det. Jag filmar fortfarande här. Ja, ja visst, det gör ja, du. Precis, ja. Och så här, jag har fått Lumene, Badiaktiva. Vi har alkoholfri antiperspirant. Och här Aroma Mist. With strata aromatic oil, stimulating body lotion. Ja. Har jag fått. Där kära Kalle och Britt, tack. Men ni ska få lite andra grejer. Jag går och hämtar. Oj då. Fiberkylt från Uppsala till KB från P&P. Mm. Och har vi sett att de har växt ner från jättefina trädgård. Ja. Och då passar på när jag får den här fina burken att också tacka för den goda maten. Ja, idag, så jag instämmer. Ja.
Ett enda syfte så ska vi tänka på er. Ja, för det som är roligt. Tackar så hemskt ja. Mycket. Ja. Jag skulle gärna tillägga något mer för mig. Ja, du får ingen kravpillar för att jag är snuvig. Ja, men du vet tack så mycket. Mm. Det är så två trötta gäster. Ja. Fota burken. Ja, just det. Nu fotar jag burken. Ja. Den lilla kameran så. KB från P&P. Ja, just det. Jo. Ja, jag hoppas. Ja, jag tänkte att... Jag hoppas det funkar. Det ser lite suddigt ut här. Nej, men jag vet inte. Det kanske ska vara... Det kanske är så bara. Jag vet inte. Mm. Är det så? Det ser ut som bara. Jo, men det ska nog funka. Ja, men det gör det nog. Oj. Så ja. Ja. Okej. Okay. Tack. Ciao.